Sitter med Christer Bigander från Svexit TV. Vi har tagit en lunch tillsammans i Stockholmstrakten och tänkte vi kan ju hälsa till alla och framförallt tacka för presenter från 1 maj. Så de är utdelade nu, så att ja, det blir en kortis det här. Vad säger du, Christer? Ja, jag tackar och bockar. Jag har fått en jättefin jacka som det faktiskt står Philippine Sports Commission på. Och sen en härlig hatt. Ni kommer se den imorgon i Dagens Vansinne. Sen har jag fått några hemska klistermärken. Vi träffade en fantastisk kille här för en liten stund sedan. Han har tagit 3 SM-guld i ishockey. Håkan, du känner honom bättre än mig. Nej, vi är bekanta kan vi säga. Han har alltså lirat hem 3 SM-guld för Djurgårdens IF. Hemska tanke. Han fick en klisterlapp av oss där. Så att, för jag fick ju också klisterlappar med Djurgårdens grejer. Och här på restaurangen där vi sitter, där är det många Djurgårdsfans, va? Så de blev jätteglada. Mm. Så jag delade ut dem och då får min följare där som gav mig de här grejerna på Götekalsbacken ha överseende med att jag vidarebefordrar det till de som verkligen gillar Djurgårdens IF. Så att, det var trevligt här idag en liten stund. Ja, det var uppskattat av de som, ja, det är inte så många som gillar Djurgården, men de som gjorde det var väl hela, allihopa var väl här. Ja, jo, nej, jag skojar med. Ja, det är ett helt gäng här som är djurgårdare som använder den här trevliga restaurangen som sitt hak kan man väl säga. Så det var ju kul. Och jag fick ju den här som jag har visat tidigare i bild, Skellefteå AIK, av samma följare. Helt fantastiskt. Sen har jag en knapptryckad keps på mig idag, men den syns bättre om man inte har brillorna där uppe. Du har ju en liten knapp där på jackan också. Ja, jo, det har jag alltid. Jag har en kylskåpsmagneter som ser likadan ut. Ja, precis. Nej, det var trevligt. Det var jätteskoj. Jättekul att se dig igen, Håkan. Detsamma, kille. Vi försöker få ihop det här. Så att, ja. Ja, det är inte varje dag vi hinner springa ihop eftersom vi bor lite på olika kontinenter. Så att, men det är alltid kul. Ja, verkligen. Och vi har inte planerat det här. Vi tänkte bara säga hej till er tittare och framförallt tacka för de här presenterna. Det är alltid kul när man får uppskattning. Vi får ju mycket annat också. Men som vi sa här tidigare, 99% är positivt och det är jättekul. Absolut. Så där ska ni tittare ha en enormt beröm. Verkligen cred till tittare som är tipsar, är vänliga, tar sig tid att se på grejerna som vi gör fast vi inte gör dem tillsammans så ofta. Så nej, verkligen tack. Det är syftet med den här lilla korta snutten. Ja, och så, som vi sa här, nu sitter vi utanför här. Det var lite för kallt för mig. Det är kallt som fan. Men vi satt inne här och vi sa det just det att det är alltid kul att träffas i person. Ja. Inte bara framför en dataskärm. Och inte bara jag och Håkan, utan vi träffar ju andra folk också. Och det ger en helt annan synergi och känsla. Lära känna folk lite mer på insidan. Även vad du tycker, Håkan. Jo, men det har du helt rätt i. Jag håller med. Det är väldigt, väldigt kul med det här person to person. Alltså ansikte mot ansikte, som du brukar säga. När man vet vem den andra är lite grann. Man kanske har lite grann samma livsåskådning. Och så sitta ner, äta en lunch, ta ett glas. Det är oerhört glädjeframkallande, skulle jag vilja uttrycka det. Och sen sitter vi, jag har ju suttit och pratat ishockey och pratat lite USA, lite Sverige. Ja, bara positiva tankar. Som jag alltid säger, positiva tankar ger positiva resultat. Jo, men alltså, vi håller inte med varandra om allting heller. Nej. Givetvis, men det vore ju konstigt. Nej, men det är så det ska vara. Ja. Men en analys och en annan analys, och så kanske man kokar ihop det till något gemensamt, ungefär. Ja, och i slutändan så skakar vi hand och är glada. Ja, för fan. Det spelar ingen roll. Jag har ju samtidigt också träffat personer, persona, som inte alls har samma åsikter som jag, men det går också bra. Ja. Inga problem. Det som jag alltid har sagt, Håkan, och du vet ju om det här, vi pratar ju mycket på Skype när jag inte är här. Ja. Och som vi inte spelar in, och jag kan vara bästa kompis med någon så långt till vänster och så långt som höger. Du är trevlig mot mig, jag är trevlig mot dig. Sen behöver vi inte hålla med varandra. Nej. Det behöver man inte bli ovän för att Nej, vara, utan tvärtom. Inte.
Nej, min princip är att man får ha olika åsikter helt enkelt och ingen ska bli upprörd. Som vänstern blir till exempel. Vi hade ju första maj där jag lagt upp de videorna. Då kom det en kille skrikande alerta, alerta, antifascista. Med ett utseende så att han skulle angripa med våld Gustav Kasselstrand. Men där hade vi en ring med poliser som förde bort honom blixtsnabbt. Jag menar, hur kan man bli så galen för att man tycker olika? Jag förstår inte det. Nej, jag såg ju dina videos där. Jag skulle ha varit med, men det strulade ju till sig. Ja. Men jag har ju tittat på det och vänstern stod väl där och skrev inga vänsterkommunister på våra gator. Eller vad skrek de för någonting? Nej, de skrek ju sitt vanliga där, inga rasister på våra gator. Men vi hade ju en kör då som skrek inga vänsterskator. Vänsterskator. På våra gator, så att... Men det är ju larvigt att hålla på det sättet. Det är, ta en debatt sakligt liksom, om frågorna, så löser man det där. Ja, sitt ner och ja. Samtala, oavsett vilken sida staketet man står på. Precis. En saklig diskussion löser så mycket knutar. Ja, det är ju likadant med det krig vi ser just nu. Ingen av dem vill sitta ner med varandra, utan de ska slåss. Och så vidare. Det är samma dumma mentalitet som om man inte kan acceptera att någon annan har en annan världsbild än vad din världsbild är i olika frågor. Vi ser det nu senast med Elsa Widing, jag tjatar om det. Jimmy Åkesson säger att det var en dålig rekrytering att ta in henne. Ja, då har han ju visat sitt fula ansikte, enligt mig då. Bästa rekrytering de har gjort, tycker jag. Kunnigaste människan någonsin i riksdagen. Men det passar ju inte i politiken, ibland. Jag menar, jag är sån. Tar jag in någon i mitt lag, då står jag upp för den personen. Ja. Men här stod ju inte det partiet hon representerade upp överhuvudtaget för henne. Nej, hon blev snarare utmobbad. Ja, och det började ju redan när hon fick byta, vad heter det för någonting i svensk politik? Hon gick ju från en grupp till en annan grupp. Och hon fick flyttas från... ett utskott till ett annat. Utskott, ja. Men det sa Elsa själv att det välkomnade hon. Hon tyckte inte det var några problem. Men det tror jag kan vara en av orsakerna också. Ja, jag såg det som början till slutet. Sen tycker jag inte om det här med politiska vildar. Nej. För att man ska inte kunna bli inröstad i svenska riksdagen och sen hoppa av partiet där man har blivit inröstad. Utan då ska den nästa på listan få komma in. Ja. Och man ska ut. Det tycker jag har varit mer demokrati. Men så är det ju systemet riggat. Så, att, så är systemet med den representativa så kallade demokratin. Jag kallar den representativa diktaturen. Men det är min åsikt. Ja, nej, jag håller med. Det är mycket som behöver ändras i det parlamentariska systemet. Men det vill ju inte politikerna. Nej, för att de vill ju sko sig själva. Det är det enda de tänker på. Ja, ja, det handlar om väldigt mycket pengar, makt och annat. Så att, men, ja, vad säger du, Christer? Ja, vi får skaka hand och vad kul. Ja. Det är kul att se er tittare också här tillsammans. Så att fortsätt följa. Fortsätt prenumerera. Ja. Mm. Jag tittar på Håkan tittar på mig. Men tycker inte jag om någonting som Håkan gör, då tittar jag inte på det. Det är samma med mig. Ja, så ska det vara. Jag kollade på din promenadvideo igår. Men du hade inget annat för mig, så jag såg hela. Jag var bara därför. Tack för den du. Ja, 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 men man ska kunna skoja med varandra. Absolut. Ja. Okej, okay, alla tittare, vad härligt. Vi har haft, som sagt, jättetrevligt och vi kommer ha trevligt igen, jag lovar. Absolut. Ha det bäst allihopa, så hörs vi ut med vägen. Ha det bra alla.